Sådär, det enda vi med säkerhet vet om en fyrhörning Det är att vinkelsumman i en fyrhörning är 360 grader Så X plus Y plus Z plus W är lika med 360 grader Sådär, det vet vi! Och då tittar vi på alternativet om X plus Z Det är alltså de här två vinklarna är större än 180 grader tillsammans så är y större än 90 och w mindre än 90. Nej, det vet vi ju inte. Eh, om eh, x plus z är större än 180 grader då kan ju faktiskt både y och w vara mindre än 90 grader eller den ena kan vara större och den andra mindre. Så att det här går bort. Det kan inte vara rätt. B då om x plus y. Förlåt x plus z är större än 180. Alltså den plus den är större än 180. Ja då måste ju den plus den y plus w vara mindre än 180. För tillsammans ska de ju bli 360. Så det här är det korrekta alternativet. Så de här c och d kan inte heller vara rätt. Och det är samma sak där om x plus z är mindre än 180 så behöver inte båda de här två, både y och w, vara större än 90. Det räcker ju att en är större, den andra kan vara mindre. Och här har vi om x plus z är mindre än 180 grader så är y plus w mindre än 180 grader och det kan de inte vara för tillsammans så ska de bli 360. Så svarsalternativ b är det enda korrekta här.